det tycker jag är allra mest spännande med stålindustrin, precis som de andra stora tunga industrin, eller vad man ska säga, det är ju att hela branschen ska bli klimatneutral på bara några decennier. Och det kommer ju kräva en helt enorm innovationstakt, och det är ju sjukt spännande. Det har varit jättebra stämning idag, och det jag tycker är roligt är ju kombinationen. Det är alltifrån så här miljödepartementet till storbolagen, till studenter och så vidare. Och det är väl också så det ska vara, att ska vi få till en klimatomställning nu jättesnabbt, då behöver varenda sektor med, och alla behöver halvera utsläppen varje decennium från nu fram till 2050. Det känns ju inte som att det har handlat bara om stål hittills, utan att det handlar mer om så här, hur på ett makroperspektiv använder vi smarta teknologier, innovation och nytänk för att ställa om till hållbarhet. Men jag tror att det vi kommer se kommande åren är ju mycket mer av täta samarbeten mellan storbolag och startups. Nu pratar vi om att man vill få till den typen av implementationer, men det jag tror vi kommer se mycket mer att storbolag, till exempel stålbranschen, går ut och säger: vi vill ha den här typen av innovationer, vi vet inte hur, men om ni löser den här konkreta utmaningen till oss, då kommer vi vara er kund. Jag tror att det börjar med att sätta rätt mål. Om jag tittar på de storbolag som vi jobbar nära, så är det jättestor skillnad mellan de som har satt tydliga mål och gör en roadmap till det, och de som har luddigare mål.